Strikt religiösa grupper försöker styra de muslimer som vill vara en del av det svenska samhället. De här lilla antalet springer runt i de stora moskéerna och sprider dåligt samvete hos många vanliga, schyssta, troende muslimer. Vissa kretsar som jag vet att de tycker att det jag gör inte är accepterat, så har jag känt mig faktiskt att det kan hända vad som helst. Välkommen till Uppdrag granskning. Du har ägnat månader åt att arrangera en fest och alla du känner ska komma. Men den kväll festen börjar, då står en grupp människor utanför och stoppar dem som vill komma in. Visst låter det som en bizarr situation, men den är i allra högsta grad verklig för muslimer i Sverige. Det finns nämligen en liten grupp mycket strikt religiösa muslimer som vill kontrollera alla de andra. En del av de här grupperna beviljas dessutom offentliga bidrag av politiker som sällan vet vad det är bidragen används till. I kväll sänder vi det första av två program som handlar om islam och integration. Och vi vill bara betona att vår granskning handlar om en liten minoritet muslimer och det är inte någon kritik mot själva religionen islam. Det är den 13 december 2002. En skönhetsdrottning ska koras, Miss Somalia i Göteborg. Tävlingen är arrangerad av muslimer som arbetar för integration. Festen är drogfri och är tänkt som en traditionell somalisk fest. Det har kommit folk från hela Skandinavien för att delta. Men det är något som inte stämmer. Bakom scenen står flickorna som ska tävla och vänta på att gå upp. Men flera av dem bestämmer sig i sista stund för att hoppa av. Orsaken är att de inte vågar. De är skrämda av det som håller på att hända utanför lokalen. Miss Somalia ma aha mid ay isticmaalaan wadamada kale qof walba sida uu dhaqan u leeyahay anagu diin muslim baan leenahay dhaqan gaarna waan leenahay dhaqankeenana kuma ciyaareyna kama tageyno diinteenana kama tageyno dad muslimnaanahay raalina kama wada noqon karno anoo ku hadlaya magacaan dhamaan inta joogta horteeda magacooda in aan gabar Soomaaliyeed ayadoo si qaldan u dhaqmayso aan wada daawano raali kama noqon karno Soomaa. På utsidan pågår en protestaktion mot tävlingen. Det är strängt religiösa muslimer som försöker stoppa festen. De säger att det är en syndig fest, att flickorna tänker uppträda nakna eller i bikini. Festen har börjat, hoppas ni kommer ha gått. Shukri Sheikh var en av konferensierna under tävlingen. Men hur såg det ut då? Var det slagsmål här? Herregud, det går inte att beskriva. Massa poliser och massa polishundar. Det var typ till kalabalik. Till slut vågar i alla fall hälften av kandidaterna gå upp på scenen. Anklagelserna om att flickorna är klädda i bikini är en ren lögn. De har somalisk folkdräkt på sig. Men på utsidan fortsätter kaoset. En ung kille skallar en tjej som vill gå in. Han döms senare för misshandel. Och protesterna mot festen har skrämt upp folk. Ingen somalier har vågat arrangera någon liknande fest sedan dess. Jag har inte varit på somaliska fest sedan den kvällen. Sen den kvällen? Sen den kvällen. Det är 3 år sedan. 3 år sedan på somaliska fest. Det
Det som hände den här kvällen var ett exempel på en aktion från en strängt islamisk grupp som aktivt motarbetar integration. Det är därför ingen har vågat arrangera någon större somalisk fest på 3 år. Men vi har fått tips om att det kommer arrangeras en ny fest i Göteborg trots hoten. Under inspelningen av det här reportaget kommer vi att vara med på den första riktiga somaliska festen i Göteborg sen Miss Somalia 2002. Shukri och Samme är muslimer. Det betyder att deras religion är islam. De är 2 av ungefär 400 000 muslimer i Sverige. Av dem är det kanske en tredjedel som är aktivt religiösa, eller betjänade som svenska myndigheter kallar dem. Och av de aktivt religiösa så är det en liten minoritet som bekänner sig till en mycket sträng tolkning av islam. De kallar sig själva för salafi. Och det var de som försökte stoppa Miss Somalia-festen den där kvällen. Det här är ett exempel på en typisk salafi-grupp. Ungdomsföreningen Tuff i Göteborg som har gjort en egen DVD-film. Filmen visar en föreläsning med en 23-åring som har blivit en populär predikant bland salafi-grupper. Anas Khalifa, även kallad Abu Malik. Första frågan, Allah ska fråga dig om ditt liv. Och vad gör du med ditt liv? Ärligt talat. Vad har du gjort för islam? I den här byggnaden i Gamlestan i Göteborg har Tuff och Anas Khalifa sina föreläsningar. Men framförallt sprids den strikta islamtolkningen på internet. Och det är där man kan få en bild av hur extrema idéerna är. Anas Khalifa är en av personerna bakom hemsidan ansar.se. Och där svarar han på frågor och ger råd till unga muslimer. I en ljudupptagning svarar han på frågan om man får lov att vara vän med en kristen. Du kan inte finna sådana människor som tror på Allah den sista dagen. Och samtidigt söker vänskap med dem som trotsar Allah och hans sändebud. Inte ens om det är fråga om, yani, om den här människan är din pappa eller bror eller son eller den som är närmast dig. Tankegången är enkel. Den som vill vara en sann muslim får inte lov att bli vän med en icke-muslim. Det vill säga 95% av Sveriges befolkning. Vi ska inte beblanda oss med det. Varför det? Därför att en människa blir som den närmaste till honom. Lyssna, jag har sagt till dig flera gånger. Jag bryr mig inte om integrationen så länge det påverkar min religion. Integration, segregation. Jag lever mitt liv som muslim och försöker praktisera det. Och jag tror att det här är rätt. Och jag säger till dig att jag önskar att allihopa gjorde samma sak. Vill de inte, de vill inte. Men jag vill göra det. Integration, segregation, vad det än handlar om. Det är underordnat religionen? Allt. Till min pappa och mamma och syskon. Alla är det. Därför att religionen är det högst hos muslimerna. Det är det jag försöker säga till dig. Och vad ger det här för signaler? Ja, det ger till signal till ungdomar att de absolut inte ska. Det säger ju nej till all form av integrationstänkande. Pernilla Ois är inte bara forskare vid Malmö högskola. Hon är också själv muslim som konverterade för 20 år sedan. Hon har skrivit flera böcker om islam och har både privat och i yrkeslivet kunnat observera hur salafitolkningen har vuxit i Sverige. Hon håller inte med dem som säger att antalet salafi-anhängare är så litet att de inte utgör något problem. Nej, men det är ett problem därför att det här lilla antalet springer runt i de stora moskéerna och sprider dåligt samvete hos många vanliga schyssta troende muslimer. Jag har ingen lampa här. Så ja. Sami bråkar sitta här. Shukri Sheikh som var konferensier på Miss Somalia-festen jobbar också som volontär i den somaliska radioföreningen Somali Wayne i Göteborg. Jag längtar efter varje söndag. Jag bara regnar klockan. Nu är det söndag. Det är härligt att komma hit och sända programmet. Och det är typ mellan 4 och 3 000 människor som lyssnar på online. De kan lyssna på nätet. Men i salafi-gruppens värld är även detta haram. En svår synd eftersom hon inte bär slöja.
Många somalier står däremot bakom Chokri. Nyligen röstades hon fram till årets programledare av somalier runt om i världen som följer sändningarna på internet. Men det kom också mängder av aggressiva mejl. Jag skiter i vad de tycker och tänker. Faktiskt, jag är bestämd vem jag är och jag älskar mig själv. Och det är väldigt viktigt att man måste ha starka grunder, botten. Och närmaste människor som jag känner, de älskar mig den jag är. Så jag bryr mig inte vad de andra tycker och tänker. Och jag vet ju islam. Det finns alltså folk som reagerar att exempelvis min kollega Chokri inte täcker huvud. Jag vet att hon har mycket stor press på sig, men hon är stark kvinna och hon har gott hjärta. Samme är Chokris bästa kompis och han är också aktiv i Somali Waynes webb-tv och radiosändningar. I programmen debatteras ämnen som är känsliga för muslimer. Som hur man ska uppfostra sina barn på rätt sätt när man nu lever i Sverige. Men Sammes frispråkighet har gjort honom till en måltavla för Salafi-gruppen. Jag har känt mig att jag lever ganska farligt ibland med alltså vissa kretsar som jag vet att de tycker att det jag gör inte är accepterat. Så har jag känt mig faktiskt att det kan hända vad som helst. Så vad händer? De gör synder. När Anas Khalifa föreläser gör han inga egna tolkningar. Han följer strikt shejker i Saudiarabien. Och på hans hemsida finns en länk till en av läromästarna, Sheikh Munajjid. Sheikh Munajjid har en mycket professionellt utformad hemsida på flera språk. Och här kan man läsa nästan ordagrant formuleringarna om att man inte får vara vän med en kristen. Sheikh Munajjids hemsida är en av de mest populära salafi-sajterna. Och där finns tusentals råd som muslimer i Sverige följer. Till exempel finns här det totala förbudet mot musik som är så typiskt för salafi-gruppen. Musik kan nämligen väcka känslor som i sin tur kan leda till syndiga tankar och handlingar. Inte ens en musiksnutt som ringsignal på mobiltelefonen är tillåten. Här finns också regler för mannens klädsel. Man får inte bära byxor som når nedanför anklarna. Vad gäller kvinnor så skriver Sheikh Munajjid att de av naturen är underordnade mannen. Anna hunak furuq bayna ar-rajul wal-mar'a fil ahkam ash-shar'iyya al-fiqhiyya. Och Sheikh Munajjid har en direkt kanal till svenska muslimer. Det finns nämligen en svensk version av hans hemsida. Sajten är en direkt översättning av Sheikh Munajjids texter. Här finns också rena hatbudskap mot icke-muslimska svenskar, eller kuffar som de kallas. Det finns inga bra kuffar. Alla kuffar är av samma skrot och korn. Det minsta vi kan göra är att hata dem på riktigt. Och vi kan inte säga att det finns kuffarer som inte är så. Om Anna på pressbyrån lever i sitt kuffr, rustar på och accepterar ett system som är emot dig och Allah, så betyder det att hon inte vill ha dig eller någon annan muslim. Det går inte att spåra vem som ligger bakom hemsidan. Men det finns en skribent som är flitigt förekommande. Annas Khalifa. Texten om att hata Anna på pressbyrån finns också på hans egen hemsida ansar.se. Vi åker till Rosengård i Malmö, ett av Sveriges mest segregerade områden. En perfekt grogrund för islamistisk fundamentalism. Man har sagt till oss att i vissa grupper här är det imamerna som bestämmer, inte politikerna. Nere i en källare träffar vi Tuffs representant i Malmö, 23-årige Fajek som vi med tiden kommer att lära känna ganska bra.
Men när vi kommer första gången har han nyligen intervjuats i Sydsvenskan. Och i artikeln säger han bland annat att han tycker att kvinnor bör piskas om de är otrogna. Ett uttalande som han nu vill tona ner. De överdriver. De överdriver, helt enkelt de överdriver. De försöker splittra islam. Alltså att vi muslimer här i Malmö eller hela Sverige kanske, att vi är splittrat. Nej, det stämmer inte faktiskt. Vi är alla vi är tillsammans och står under ett tak. Fayek går med på att vi filmar om vi inte ställer några frågor om islam. Han litar inte på oss journalister, berättar han. Efter artiklarna i Sydsvenskan har folk börjat undvika honom. Han har fått en extremiststämpel på sig, säger han. Vad betyder det för dig att ha och vara med i Tuff och med den gemenskapen? Så, vad betyder det för dig? Alltså på att vara med på deras föreläsningar, det är skönt att lyssna på föreläsningar och man får råd. Och det är bra att få råd. På vilket sätt är det bra? Liksom? Att man rättar varandra och rättar till varandra. Är det liksom en trygghet för dig att ha det här liksom, sällskapet så? Liksom, ja. Går du dit? Som familj. Det här är den moské som folk brukar förknippa med Malmö, Islamic Center. Men Salafi-anhängare föraktar moskén eftersom den inte har tillräckligt strikt islamtolkning. Istället går de hit till Islamiska kulturföreningen som är Rosengårds största källarmoské med bönelokaler på flera adresser. Vi går dit oanmälda och hälsar på och möter då två kvinnor som undervisar barn i arabiska. Är det okej för en kvinna att gå hemifrån utan sin man och till exempel gå och utbilda sig eller så? Är det okej? Ja, om hennes man accepterar så är det okej. Om han inte accepterar? Då är det inte okej. Då är det inte okej? Nej, inom islam. Alltså mannen har sitt ord också. Så hon måste lyda. Men jag tror inte att någon man kanske kan säga nej. Du får inte nej. Men vad skulle du göra om du blev erbjuden ett bra jobb i Sverige? Men då måste du skaka hand med män varje dag? Nej, jag gör inte det. Då tar du till jobbet? Nej. Okay. Jag kommer vinna någonting annat, typ paradiset. Istället att sitta och skaka hand med varje man jag ser, nej. Tycker du att det är okej att mannen är mer än kvinnan? Ja, det Gud har sagt så jag kan inte säga varför. Jag måste bara lyda, eftersom det är Gud som har sagt det. Jag kan inte säga varför, jag kan inte tänka varför. Eftersom detta har kommit från Gud, och jag måste bara lyda. Men det är ändå bra typ att kvinnan ärver någonting. Istället att inte ärver. Bättre över hälften än ingenting alls. Mm. Nu är det så här att många kvinnor har tagit till sig de här idéerna och internaliserat den och skulle tycka att jag är en dålig kvinna som säger så här. Och jag vill inte se dem som offer, för många kvinnor har gått in i det. Många konvertiter, många utbildade kvinnor har gått in i den här formen av islam. Tycker du att det är rätt att mannen ska bestämma i familjen? Tror du att det är man som bestämmer i familjen eftersom att jag jobbar här och mannen han är hemma? Tror du det? Nej. Det är inte man som bestämmer. Vi är överens om några saker. Så det är bara den. Att gå på fest som till exempel Miss Somalia-tävlingen är helt otänkbart. Ja, varför ska jag göra det när jag vet att det är förbjudet? Varför ska jag typ... Jag måste lyda Gud. Det är det jag, alltså, jag har det alltid i huvudet. Att jag måste lyda Gud. Islamiska kulturföreningen säger sig arbeta för integration och kvinnors rättigheter. Men vi har fått höra från flera oberoende källor att det bland männen ofta är precis tvärtom. Att de tycker som Anas Khalifa och Tuff, man ska hata icke-muslimer och isolera sig från det svenska samhället. Det är ju någonting som man föraktar och som man inte har några problem att ta avstånd från, för att man känner ett så pass starkt hat och förakt. Svenska samhället är ingenting man ska beblanda sig med överhuvudtaget. Den här intervjun är gjord anonymt någonstans i Sverige. Personen vi talar med har levt med god insyn i bland annat Islamiska kulturföreningen, men bestämde sig för att hoppa av. Ett av skälen var våldet mot kvinnor. Finns det våld mellan könen? Det är självklart. Det är ju sanktionerat till och med.
Men det finns det ju i alla, även i icke-muslimska familjer överallt. Ja, alltså, absolut. Och kan det man säga samma, att det är ett större problem här än i övriga samhället? Det är samma problematik, men det är mer sanktionerat. Det är okej. Okay. Man kan ställa sig upp inför en grupp av människor och berätta att man slår sin fru. Och tycka att alla andra tycker att det är okej. Okay. Det finns ju icke-muslimska svenskar som också slår sina fruar. Jo, men det, problemet är just det som jag sa innan. Att har man skaffat sig legitimitet till en religion och Gud, då har man större problem. Så att det där jag menar är oroväckande. Att man säger att Gud ger mig rätt att slå det, då är det problematiskt. Alltså det kan ju vara allt ifrån en örfil till alltså, att man använder livrem, kvastskaft eller skor att slå med. Flera källor berättar för oss att Islamiska kulturföreningen tagit emot pengar från den terrorstämplade saudiska organisationen Al-Haramein. Och det pågår en kamp mellan liberal och extrem islam i Malmö, precis som i resten av Sverige och världen. Saudiska sheiker från Al-Haramein försökte redan för flera år sedan köpa upp Islamic Center, men ägaren sa då nej. Om man skulle påstå så här att anti-integrationskrafter i Sverige sprider sig med hjälp av saudiska pengar? Ja, det skulle jag tycka. För att det tycker jag nog att det är så. Det tycker jag. Men varför vill saudier sponsra moskéer i Sverige? Saudiarabien har varit dominerande i den muslimska rörelsen, eller den muslimska uppvaket på 70-80-talet och framåt, därför att de hade det som kallas för petrodollar på något sätt. Va? Att de har haft finansiella medel att sprida sin typ av islam. Och nu med internet då, så behöver inte vara så mycket resurser, alltså finansiella resurser. Det går inte att förstå den extrema islam vi möter i svenska förorter utan att studera Saudiarabiens historia. På 600-talet uppstod religionen islam i och med att profeten Mohammed tog emot Guds budskap. Ett budskap som skrevs ner i Koranen. Koranen är alltså Guds egna ord. Islam spred sig snabbt över världen. Men långt senare, på 1700-talet, framträdde Mohammed ibn Abd al-Wahhab. En man som tyckte att folk hade glömt bort den sanna islam. Det var en reformatör i det som Saudiarabien som på 1700-talet ville liksom rena tron från det som var folkliga inslag. Det som man anser att det här är påhitt, bida heter det på arabiska, det är påhitt, det är saker som inte finns i de heliga texterna. Och så ville han rena tron och ta bort alla som höll på med olika, det som kallas för folkislam, som folk praktiserar. Så liksom införa någon hård för linje där hur det skulle gå till. Och det är därifrån det har sina rötter. År 1745 mötte Wahhab beduinhövdingen Saud i den lilla staden Diriya och de slöt en pakt. Saud, som hade en armé soldater, skulle få den världsliga makten och bli kung. Wahhab skulle få den religiösa makten och införa den nya stränga islamtolkningen. Denna pakt består än idag och de båda grundarnas namn lever kvar. Saud, eftersom landet idag heter Saudiarabien. Och Wahhab, eftersom man brukar kalla den saudiska tolkningen av islam för wahhabism. Efter att Saudiarabien blivit rikt på sina oljeinkomster har olika organisationer och privatpersoner spridit den stränga wahhabismen över världen genom att finansiera olika projekt. Ett sådant projekt är Al-Salamskolan i Örebro. Projektet drogs igång för 3 år sedan av den svenska muslimen Hussein al-Daudi som har goda kontakter bland saudiska finansiärer. Resultatet är en friskola som helt byggts med saudiska pengar. Inte heller Hussein al-Daudi vill ställa upp på intervju. Men så här sa han till Tvärsnytt om pengaflödet från Saudiarabien. För att barnen behöver någonting, vi köper vi. Är det viktigt för barnen, vi köper vi. Är det måste vi köpa för att det hjälper i integration, hjälper i utbildningen, då vi köper vi. Officiellt var det inte en religiös friskola, utan hade en så kallad kulturell arabiskspråkig profil. Och jobbet som rektor gick till en svensk kvinna som tidigare haft kontakt med både elever och föräldrar. Ja, jag tyckte det kändes ganska så spännande, för att det är som sagt att vi kände varandra lite grann och
Jag har många tankar om hur en bra skola skulle kunna fungera. Och det skulle vara roligt att få pröva på. Trampa i... Klaver. Nej, klaver. Det står klaver där. Idag är Elisabeth Söderling tillbaka på sin gamla skola och undervisar igen. Trots de höga förväntningarna hoppade hon av jobbet på Al-Salamskolan redan efter en termin. Det här är arkivbilder som visar det första spadtaget när skolan byggdes. När den sedan skulle invigas hölls en ceremoni där saudierna själva skulle delta. Då frågade jag om det förväntades av mig att jag skulle vara med där. Men det skulle jag inte vara. Däremot bjöds manliga representanter in från kommunen och till och med från andra skolor. När folk ställde frågor ville Elisabeth vara lojal mot skolan. Även om massmedia ringde och så försökte jag säga nej, men jag ansvarar för den pedagogiska verksamheten, inte för den fysiska verksamheten. Eller men då ringde folk och frågade, är det för att du är kvinna som du inte får vara med på invigningen? Mm-hmm. Och det sa jag, nej men så är det inte. Hur var det då? Så var det. Det vet jag att det var på det sättet. Det var för att jag var kvinna. För det var många andra män i kommunen som var med på den här festen. Och det, så är det ju. Och när verksamheten kom igång krockade wahhabismen snart med svenska värderingar. Helt i enlighet med den saudiska islamtolkningen förbjöd ledningen all musik på skolan. Inte ens signaturmelodier på radions P1 var tillåtna. Studiet idag med Patrik Peter och Monica Sorn. Och vi ska börja i Nepal idag. Där... Då kom min chef in och sa att jag fick inte ha radion på. Vadå då? För det var musik på radion, så därför fick jag inte ha den på. Ja, men det är ju nästan bara nyheter och reportage. Nej, jag fick inte ha den på. Så var det. Kravet på musikförbud kom direkt från den saudiska styrelsen, där den saudiska sheiken Abdulrahman Al-Ukael är ordförande. Det är ingenting om kostnader. Vi säger till Abdurrahman Al-Qayel, vi behöver en minibuss han köper till oss. Alla skulle ha 5 timmar arabiska och 5 timmar koranundervisning i veckan. Och det är alltså utöver de andra timmarna. Hur påverkades barnen? Det var helt fantastiska barn. Arbetsglada. Vanliga svenska barn skulle inte klara av den här arbetsbördan. Så att jag kan inte påstå att de... Som man såg också här att de påverkades negativt. Efterhand blev situationen ohållbar. Elisabeth berättar hur hon inte fick läsa sin egen post och till slut förbjöds att överhuvudtaget tala med någon utanför skolan. Det skulle först gå via ledningen. När hon opponerade sig ledde det genast till konflikter. Med eleverna och deras föräldrar hade Elisabeth däremot en mycket god relation och hon ville egentligen inte svika dem. Men efter en termin lämnade hon skolan för gott. Det var ingen som såg mig i ögonen när de avtackade mig precis. Och då kan man sjunga lite om trollungarna. Så här i efterhand är musikförbudet en av de saker som hon är mest förundrad över. Som den här gången när de saudiska sheikerna förbjöd dockan Trulle. En av cheferna då, han lyssnade igenom den här och sa nej, men det fick inte vara. Ska de sjunga så får det vara utan det här musikstödet. De reagerade på den här musiken? Alltså. Ja, det var ingen musik som skulle förekomma på skolan. Så var det. Så Trulle, han fick inte vara med på skolan? Jo, han fick vara med. Men han fick inte få stöd av musiken. Mm, okay. Så var det. Vad tänkte du? Nej, jag tyckte det var döknäppt. Så drömmet kunga, Trulle unga, kan inte sitta still för sjunga, Trulle tannar dig på mig. Tillbaka i Göteborg igen. Det har nu blivit dags för det vi väntat på. Den första somaliska festen sedan Miss Somalia för 3 år sedan ska arrangeras av ett gäng ungdomar. Ett klart trots mot förbudet mot fest med musik och dans. Vi har fått ett anonymt tips om att något är på gång bland salafi-grupperna. Det finns risk att de kommer att försöka stoppa festen.
Inne i matsalen hittar vi diskjockeyn Zuhir Hersi. Nej, men just med festen, ja. Nej, men det är så länge lite problem eller tjafs. Vi är muslimer, så att imamen gillar inte att vi har fester. Vad tror du kommer hända här utanför? Att de kommer försöka stoppa folk. Det gör de. Vi ställer oss på utsidan och väntar. Och vi behöver inte vänta länge. I små klungor kommer unga män med stort skägg och byxor som slutar ovanför anklarna. De placerar ut sig på strategiska ställen och blockerar alla infartsvägar till festen. Har de stannat bilen där borta ner? Har de gjort det? Klockan 11:45 är det fortfarande i princip tomt i lokalen. Men runt om i området sitter folk i bilar och väntar. De vågar inte närma sig. De kan inte komma in. Alla de sitter utanför. Grund av alla de är rädda. Alla kvinnor de är rädda. Ungdomarna de står här i bilen och vill komma in. Och det kan hända bråk. Helt säkert det kommer att hända ikväll. Jag tror så. Bråk? Ja, helt säkert det kommer att hända bråk. Slagsmål. Så det kommer att hända. Nej, så. Du pekade ju så. Grabba, grabba. Ta ett träd. Vart den pekar? Lite. Att veta åt vilket håll Mecka ligger är ingen självklarhet när man är i Åre för första gången. Vi har åkt med den muslimska ungdomsföreningen New Moon för att åka skidor och snacka islam. Precis som salafi-grupperna är de mycket religiösa. Hayya lal falah. Men till skillnad från salafi tror de inte på att isolera sig från icke-muslimer. Vi har inget sånt islam. Det finns inte att du är jude, du är kristen, jag är muslim, jag umgås inte med dig. Nej, jag umgås med alla, jag respekterar alla. Vi bestämmer oss för att testa några av salafi-muslimernas tolkningar på ungdomarna i New Moon. Enligt wahhabismen är det förbjudet att rösta i ett demokratiskt val eftersom man då sätter sig över Gud. Men de här muslimerna har inget emot att rösta. Det är väl någonting som är självklart. Vi är en del av det blågula och vi finns här. Vi påverkas av politiken. Hela vår vardag påverkas av det beslut som fattas i regeringen. Och jag måste få möjlighet av det här med demokratin, delaktighet och påverka. Ett annat exempel är antagandet att kvinnor inte kan ha för komplicerade yrken eftersom de rent biologiskt har lägre intelligens än män och har svårare att komma ihåg saker. Jag tror att bara ett exempel, konkret exempel, på den här skidresan anordnas av New Moon. Och den som kommer ihåg mest saker, det är väl Mason av oss alla här. Så att liksom, hon är mest förnuftigast av oss, hon är mest smartast och mest högutbildad av oss alla. Så att... ja, det är liksom, jag håller inte med det här påståendet faktiskt. Men det finns ju svenska muslimer som gillar det här och läser det här liksom. Då kan jag säga lika till. Vi lever i Sverige och man ska liksom efterleva dessa tolkningar som den här mannen gör. Som vi sa igår, vi satt och pratade i stugan och vi satt så här och snackade. Ja, härligt, nu är vi så här svenskar. Då konstaterade vi typ att Suhail var den mest svenska av oss bara för att han kunde åka bäst skidor.
Trots att gänget i New Moon är djupt troende så får de ändå kritik från salafi-grupperna. Ett exempel är festen som de ordnade i Stockholm i höstas. Eid al-Fitr-festen var Sveriges största fest för muslimer för att fira att fastemånaden Ramadan var slut. Men i salafi-gruppens ögon fanns många fel. Män och kvinnor blandades hur som helst och framförallt en flicka sjöng med musik. Vissa människor samlas på Eid med syfte att sjunga och andra sorters onödig underhållning. Och det är inte tillåtet. Det finns ett nätverk av hemsidor med salafi-budskap. Ett chattforum länkar till sidan muslimer.com som i sin tur har nära kopplingar till Tuffs hemsida och Anas Khalifa. Samtliga dessa sidor sprider ett anti-integrationsbudskap. Kära bröder och systrar, icke-troende kan aldrig bli våra vänner. Glöm inte detta. Det är förbjudet att kompromissa med dem och vara snäll mot dem på bekostnad av sin egen religion. Vi ska inte anpassa islam efter omgivningen, utan omgivningen efter islam. Människan är vid samma religion som sina omtyckta. Passa er därför och se med vem ni umgås med. Just hatbudskapet får näring från världspolitiken. Om vi tittar på de senaste 100 årens historia helt ur ett muslimskt perspektiv så kan vi kanske förstå hur de tänker. Så här såg kartan ut efter första världskriget. Stora delar av den muslimska världen var ockuperad av europeiska kolonialmakter. Så fort någon gjorde uppror slogs det brutalt ner. Ett exempel är när Syrien protesterade mot ockupationen. Fransmännen bombade då huvudstaden Damaskus tills den mest påminde om Hiroshima efter atombomben. 1948 hände sedan det som skulle bli avgörande för framtiden. Judar som flydde från andra världskriget och Hitlers förintelse bildade staten Israel i Palestina. Efter flera blodiga krig flydde stora delar av den muslimska befolkningen och bor än idag i flyktingläger i länderna kring Israel. Ända sedan dess har Israel fått hjälp av USA och västmakterna och ockuperar palestinskt område. Jo, men Palestinafrågan är ju en slags öppet sår fortfarande för muslimer. Det är hela tiden det som bevisar att västvärlden bryr sig inte. Och USA som pratar så mycket om demokrati framstod som hycklare när president Bush plötsligt ville bli av med palestiniernas ledare Arafat som var vald i ett demokratiskt val. I call on the Palestinian people to elect new leaders. Peace requires a new and different Palestinian leadership. Och när palestinierna sedan fick välja själva, ja då röstade de fram Hamas som Bush inte alls vill förhandla med. Ett annat exempel som är ganska okänt i västvärlden är från Iran i början av 50-talet. Storbritannien exploaterade oljekällorna på den tiden. Britter levde jetset liv medan iranierna slet. Då bestämde sig Irans premiärminister Mossadegh för att ta över oljan så att inkomsterna skulle gå till iranierna själva. Men USA ville nu åt oljan och störtade Mossadegh i en hemlig CIA-kupp. Genom att muta uppviglare och sprida lögner i media lyckades CIA få en mobb att storma Mossadeghs hus. USA störtade en folkvald premiärminister och tog över oljekällorna. Jo, det är också något som vi i västvärlden inte vet hur västvärlden har agerat för att få tillgång till oljan. Efter den 11 september invaderades Afghanistan och sedan var det dags för Irak. På samma sätt som i Iran 1953 byttes helt enkelt regimen ut. Fast nu genom ett blodigt anfallskrig som stred mot folkrätten. Många muslimer har en känsla av att vara under attack från västvärlden. I svenska förorter kombineras detta med arbetslöshet och utanförskap. Ingenstans kan de få stöd och självkänsla, utom i islam.
Pernilla Ois tycker att dagens politiska situation påminner om tiden för fascismens födelse för 100 år sedan. I det att människor är förvirrade, det är massa olika intryck, det är massa olika förändringar som pågår. Och så lägger du till det här med att man uppfattar västimperialism och orättvisa mot muslimska världen. Så blir det ett sätt att kanalisera sin strävan efter ett bättre värld och ett bättre liv. Att vi ska ha den här enkla, rena islam. Och då måste man sortera bort alla som är dumma för att man ska klara av att leva det. Jag ber Allah att alla som har med detta kriget mot islam att göra ska drabbas av ett grymt straff. Amen. Och att Sverige får känna på Mujahedins straff. Fajek i Tuff är också ett exempel. Ni kuffar är aldrig säkra. Allahs vrede är över er. Vi träffar honom igen i Rosengård och nu är han inte lika misstänksam mot oss längre. Vi tar ett parti biljard tillsammans. Fajek säger att han beundrar Anas Khalifa, predikanten som säger att det är förbjudet att vara vän med en kristen. Jag tycker det känns lite som att du som är muslim, du vill inte vara kompis med mig för att jag inte är muslim. Nej, inte på det sättet. Inte på att jag inte vill vara kompis med dig. Att jag inte vill vara påverkad. Att du kan påverka mig. Förstår du? Men självklart, jag är din kompis på det sättet att få dig att tänka på islam. Tänka på. Men det är bara för att få mig att tänka på islam i så fall? Alltså, rådgiva dig. Men om det inte är för att rådgiva mig då? Får du, är det okej då att jag kan vara kompis med en icke-muslim? Till exempel, alltså kompis, jag vet inte om man ska förklara kompis. Att bli riktigt nära vän? Nej, det går inte. Det går inte? Nej. Varför? För islam säger så, helt enkelt. Det är inte jag som säger så. Men hur ska du kunna leva med den hadithen och med det svenska stora samhället när nästan alla är icke-muslimer? Som jag sa, jag vill flytta härifrån, islamiskt land. Men vad till mest? Det är lite synd om när du är här, du kan svenska. Du kanske kan göra en bra insats för Sverige. Är inte det bättre för Sverige för oss om du stannar? Jo, jag har gjort bra insats. Jag flyttar härifrån. Skulle du hellre bo i Saudiarabien än i Sverige? Jag tycker det är ett bra land, Saudiarabien. Vad är det som är så bra med det? Det är ett islamiskt land. Jag trivs där. Jag slipper såna här frågor. Yes! Yes! Fick ni med det? Knäckt! Okej. Okay. Bra spelat, Thomas. Tack för god match. Jag vet. Sverige, han förlorat. Han har förlorat. Några veckor senare får jag ett sms från Fajek där han säger att han visst kan vara vän med en kristen. Förbudet gäller bara i krig, säger han. Alla الزوجة في الإسلام أن تلبي رغبة زوجها في الفراش قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا الرجل دعا زوجته لحاجته فلتأته وإن كانت على التنور رواه الترمذي وحسنه Förutom det rent fysiska våldet så är det förekommer det även som jag har uppfattat en viss sanktionering av sexuellt tvång där kvinnans plikt enligt religionen är att tillfredsställa mannen och att man har inte rätt att säga nej om mannen vill ha samlag. De har en jätterigid sexualmoral, det är bara frun som är enda möjligheten och därför så ska hon aldrig kunna avvisa sin man. Det spelar ingen roll och då är det liksom hans vilja styr och då är det också det här att jag har rätt att slå i det läget så att det, jag är inte förvånad, jag känner igen det där. Så de här i den här gruppen så är det mer eller mindre direkt sanktionerat att slå kvinnor med tillhyggen och att tvinga kvinnor till sexuellt umgänge mot deras vilja. Ja. Så är det. Är det ett mer utbrett beteende eller är det en jätteliten klick? Alltså de flesta sakerna som jag har sagt är ju, det uppfattar jag som utbrett. Och det handlar inte om en liten klick. معنى ذلك أن المرأة عليها أن تلبي رغبة زوجها وتطيع المرأة في الغرب ليست مجبرة على ذلك بل عندهم قضية اغتصاب الزوج لزوجته أنه إذا أتاها رغما عنها هذا اغتصاب
Islamiska kulturföreningen har fått offentliga bidrag från en rad ställen som AMS, ABF och kommunen. Bara för 2003 fick föreningen ungefär 350 000 kronor i bidrag från skattemedel. Jag tror inte svenska myndigheter har någon koll på vad som för sig går. Jag vet inte ens om de är intresserade av att veta. Men år 2004 fattade kommunen misstankar och polisanmälde Islamiska kulturföreningen för bidragsfusk. När vi besöker föreningen får vi inte göra någon intervju med Amar Daoud som är en av de främsta ledarna. Han säger till oss senare att alla uppgifter om att det finns en kultur där våld och sexuellt tvång mot kvinnor är accepterat är helt felaktiga. Han säger också att det inte finns någon polisanmälan mot föreningen för bidragsfusk. En uppgift som uppenbart är felaktig. Shukris liv skiljer sig helt från Salafi-gruppens. Hon jobbar som spinninginstruktör och nästan allt som sker i det här rummet är haram, förbjudet i salafiternas ögon. Musiken, män och kvinnor i samma lokal och så Shukris klädsel. Hon har ingen slöja och hon visar till och med lite naken hud på armarna. Alltså, här är det mitt jobb och det här kommer jag jobba resten av mitt liv. Och jag älskar träning och jag har tränat hela mitt liv. Sen jag var liten, jag sprang när jag bodde i Kenya. Jag kom till Göteborg redan när jag var 10 år och började spela fotboll. Shukri är en av alla muslimska kvinnor i Sverige som vill leva ett självständigt liv. Men hon har starka krafter emot sig. I det här huset ligger det som går under namnet Bellevue-moskén. Det är den största muslimska församlingen i Göteborg. Och det är ingen hemlighet att moskén företräder den stränga salafi-tolkningen. I samma trappuppgång ligger också ungdomsföreningen Tuff, där Anas Khalifa brukar föreläsa. Flera källor berättar för oss att det bland annat är Bellevue-moskén som ligger bakom protestaktionerna mot fester i Göteborg. Och verksamheten är väl organiserad. Det här är bilder från en video producerad av föreningen Somali Media som samarbetar tätt med Bellevue-moskén. Bilderna visar den islamiska konferens som föreningen är med och arrangerar varje sommar. Inbjudna lärda män ger råd om hur en god muslim bör leva i Sverige. Råd som i vissa fall går ut på att muslimer ska undvika att integreras i det svenska samhället. Han är jättekändis bland somalier. Han är en religiös auktoritet bland somalier. Som somalier lyssnar på, alltså det han säger är i princip det som gäller bland somaliska grupperingen här i Sverige. Konferensen ger en bild av det inflytande kretsen kring Bellevue-moskén i Göteborg har bland muslimer. Och man har stora planer. Förra året köptes den här byggnaden och på Somali Medias hemsida visas lokalen på insidan där 2000 personer ska få plats och be. Enligt uppgifter till oss var det en saudisk sheik som var med och betalade de 12 miljoner som byggnaden kostade. Men Bellevue-moskén har också hjälp av kommunen i form av olika bidrag. Ungefär 25 000 kronor om året betalas ut av idrotts- och föreningsnämnden i Göteborg. Har ni hört om några problem med muslimska föreningar? Nej, jag har inte hört någonting. Nej, jag har inte gjort. Nej, inte något. Okay. Känner du till Bellevue-moskén? Nej. Det gör jag inte. Nej, det gör jag inte. Finns det sådana grupper som är så som får bidrag så har man ju ett gyllene tillfälle att påverka de grupperna då. I integrationspolitikens namn, att det är en möjlighet i alla fall. Har du en känsla av att man inte tar det tillfället i akt? Nej, det gör man inte, men jag tror inte man förstår vad de handlar om riktigt. Har du någon gång varit i Sunnicenter eller i Bellevue-moskén? Nej, aldrig. Har du varit i någon muslimsförening någon gång?
Inte träffat dem har jag gjort, men inte någon, inte någon föreningslokal har jag inte varit. Men jag du har aldrig besökt någon enda lokal? Nej, har inte gjort. När Sammy och Shukri sökt pengar för sin radiokanal har svaret däremot blivit nej. Inget intresse överhuvudtaget. Alla hänvisar oss till alla andra. De tycker inte att det vi gör är samhällsnyttigt. Ett annat exempel är från Göteborg. I förorten Hammarkullen finns föreningen Islamic Care Organization som enligt kommunen själv bedriver koranskola för barn. Och de får bidrag. De har den verksamheten också. Men de får inte bidrag för den verksamheten. De får bidrag för annan verksamhet som de genomför. Som det här med sommarläger till exempel? Som det här med sommarläger. Ja, föreningen får bidrag för sommarläger varje år. I ansökningarna står det att det handlar om sportaktiviteter och föreläsningar. Men när vi tittar närmare på datumen så överensstämmer de vid minst 2 år med den islamkonferens som Bellevue-moskén är med och arrangerar. Det står ju här att de har åkt till Stockholm den datumen och bott på det här gymnasiet och haft verksamhet i föreningen. Och jag menar, vi vill ju att våra barn och ungdomar ska få chansen att uppleva nya saker. Och det kan vara vilken verksamhet som helst egentligen. Vi tycker att det är bra att man reser och får chansen att resa även om man bor i Lärjedalen. Vi måste ju alltid lita på människor. Att det de skriver är korrekt. Då bryter de riktlinjerna som vi har i Lärjedalen för vad man ska uppfylla som förening för att kunna få bidrag. Så är det. Det är inte acceptabelt. Men det har pågått ganska många år. Ja, jag hör att du säger det, men jag har inte fått den informationen innan. Och det jag tycker och det jag ska göra är att jag ska prata med tjänstemän om de vet om det här. Och jag tycker du ska göra det också i och med att det är våra tjänstemän som har uppföljnings- och för dialog med föreningarna. Vilket ansvar känner du att du har för de här pengarna som betalas ut och hur de används? Jag har det högsta ansvaret för det. Det har hela nämnden. Och där är det viktigt för oss att de används på det sätt som de är menat att användas. Vad man kan göra är att man kan säga så här, okej, ha den här konferensen, men då vill vi vara med. Vi som ger bidrag, vi får med och lyssna och höra vad ni säger. Och ni får översätta på andra sättet. Och det ska inte vara något sån här mestänkande att de får skriva rapporter som en tredjeklassare. Så får det inte gå till. Göteborgs kommun har sedan år 2000 betalat ut drygt 500 000 kronor av skattemedel till Islamic Care Organization. En talesman för föreningen säger att bidragen för sommarläger inte gått till själva islamkonferensen utan till aktiviteter för barnen medan de vuxna deltagit i konferenserna. Nu kanske lokala fritidspolitiker inte är de som har den verkliga kunskapen. Men när vi ringer mannen som är ansvarig för statens integrationsutredning säger han så här. Jag tror inte att det är så stort problem. Kan det inte vara så att det finns väldigt många muslimer som själva är offer för extremt religiösa muslimer i svenska förorter? Nej, det tror jag inte att det finns i svenska förorter. Däremot det finns i vissa regimer, i exempelvis Iran och andra. Men i Sverige delar. Så? Att Nej, det tror jag inte alls på. Jag har väl bra kontakt med förorterna. Men ute i verkligheten finns problemen med muslimsk fundamentalism. Festen i Gårdsten spårar ur och polisen måste gripa in för att tvinga bort salafigruppen. Nej, säg det på svenska. Säg det på svenska. Säg det på svenska. Nej, men han säger på somaliska saker. Vem är hetsig här? Det är han som är hetsig. Salafiterna har svårt att förstå att det är de som är problemet. De ser sig själva som en sorts islamisk ordningsmakt. Och det är ingen som måste till något elände från honom. Han har ringt er helt onödigt. Men inser inte du, jag kan säga det igen då. Skulle jag komma hit på den här festen som privatperson så skulle jag bli ganska rädd om ni står här till ett gäng. Mindreåringar kommer hit, dricka, knar. Ja, men det är därför jag inte tar upp de fallerna, jag bryr mig inte. Det är vi här, ifall någonting händer så kan vi ringa polisen. Det är därför man har vuxenvandrare här. Här möts två helt olika världar. Wahhabismens islamtolkning har tagit sig hela vägen från den arabiska öknen till en förort i Göteborg.
Att man inte kan ha en normal fest, det säger ju alltså hela saken. Alltså, vad är det för krafter som vi har att göra med? Och varför sätter man inte stopp för det här? I skydd av polisstyrkan vågar sig festdeltagarna till slut in i lokalen. Någon sprit eller några droger kan i alla fall inte vi se. Festen har börjat, tack vare polisen. Intressant. Men det är inte alla gånger så det blir en bra avslut på festen. Det är allt ofta som festen inte blir av. Här diskrimineras folk av annat, med annan bakgrund därför att vi i Sverige fegar inför det här. Vi fegar inför det här fenomenet om religiös extremism, absolut. Salafi-gruppen ger upp för den här gången, men de lär komma tillbaks. För år 2006 finns det en religiös polis i svenska förorter. Och de som blir offer är majoriteten svenska muslimer. Det räcker med lögnen, det räcker nu. Sluta med lögnen, är du snäll. Hon som vann tävlingen sen, blev hon glad för att hon vann? Jo, det gjorde hon faktiskt. Klart att man gör det om hon har vunnit någonting. Så hon blev Miss Somalia? Japp, vi är här i Göteborg. Miss Somalia i Göteborg. Amar Daoud i Islamiska kulturföreningen i Malmö förnekar att de har något samröre med den saudiska organisationen Al-Haramein. Styrelsen för Bellevue-moskén i Göteborg de har beslutat sig för att inte kommentera några av uppgifterna i reportaget. Och Hussein Al-Daoudi på Al-Salam-skolan i Örebro hävdar att den före detta rektorns vittnesmål är osant. I kväll kan du chatta på vår hemsida om reportaget. Fram till klockan 22 kan du ställa frågor till våra reportrar. Nästa vecka då granskar vi de muslimska riksförbunden. Hur demokratiska är de och vilka kopplingar har de till den svenska socialdemokratin? Det är helt missvisande att tänka sig att det här handlar om muslimerna i största allmänhet. Det är politik det här bara, ingenting annat. Broderskapsrörelsen hjälper moskén och moskén säger till sina församlingsmedlemmar rösta på Socialdemokraterna. Det tror jag.